det spela in? Nej. Det var synd. Det var liksom, var kom den låten ifrån? Det var ju från, vet du var det kom från Jan? Nej, var kom det ifrån? Det är ju Aladdin. Prince of Thieves. Prince of Thieves, precis. Det är stort kalas i Agrabah var ju. Ja. Prinsessan Jasmine och Aladdin ska gifta sig. Ja. Årets hit, liksom när den filmen kom. Vi diggade den. Vi kollade på den ganska mycket när vi var små. Ja. Nej, jag såg Aladdin 2 såg jag också. Sen släppte jag det lite grann. Smart. Ja, smart, fick smart. Disney inte mina pengar med. Nej. Förutom att jag sett allt annat. Men ändå. De får tillräckligt med pengar från det. Lite så, lite så. Det är gud, de klarar sig. Med det så säger vi hello och välkomna till Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Joel. Och jag heter Johan. I dagens avsnitt så ska vi prata om The Witcher. Den nya nya ska vi säga. Roach. Den här serien bygger ju som sagt på böcker och tv-spel, för er som inte vet att det var böcker. Precis, Andrzej Sapkowskis Witcher-böcker som har funnits sedan 90-talet. Sådär. 94, tror jag. 94, något sånt. Och de kommer hit lite gradvis, tar tid att översätta dem och så. Men nu lär väl det gå lite fortare efter denna serien. Och där finns 8 böcker. 8 böcker. Fel för mig. Och 3 videogames. Där är ju Witcher 1, 2 och 3. Yes. Witcher 3 där var väl min ingång till den här världen lite grann och så, och samma. Blev ganska förälskad faktiskt, så sprang jag och köpte alla böckerna och grejer och så här, så det var kul sen att höra att de skulle utveckla det till Netflix som en serie för att rymma allt som ska hända och så liksom. Det är coolt ändå. Och det är bra för att vi kommer alla ha gått in i den här serien med väldigt så här olika utgångspunkter, för Johan har läst böckerna och spelat spelet, Krille har spelat spelet och jag har inte gjort något av det. Så att, du har börjat spela spelet. Jag har börjat spela spelet nu efter jag har sett första säsongen där. Men så vi gick alla in i den här serien väldigt med olika förväntningar. Så det har varit bra, tror jag. Absolut. Jag kan ju säga right off the bat att mina förväntningar på den här serien var ju inte bra. Alltså. Det var... Jag var sjukt skeptisk till castingen, alltså när de sa liksom att Henry Cavill hade blivit castad som Geralt, jag bara, nope. Ja, jag var lite så. Så såg man det här sminktestet och kostymtestet, där han såg mer ut som en alv än vad Legolas gör ungefär. Och man bara, hur ska det här bli liksom? Men sen blev det faktiskt ganska bra. Sen blev det helt okej ändå. Ja, absolut. Speciellt Henry Cavill är fan jävligt bra som Geralt faktiskt. Jag tycker han fångar karaktären väldigt bra, och alltså allt från rösten till utseendet. Ja, alltså det tyckte jag var väldigt kul, för man har spelat spelet mycket och så, och det är den skådespelare som heter Dag Cockle som är rösten till Geralt, och så han har väl så gruff röst, lite så här Clint Eastwood-aktig nästan så. Och tyckte det var så kul att Henry Cavill, som jag vet är ett jättestor fan av spelen också, suttit med trean hur mycket som helst, att han liksom gör en homage lite till den röstskådespelaren och så, och för då känns det ändå som Geralt fast i live action, och det är coolt, och han så spelar han honom helt fenomenalt på alla andra sätt också. Han är ju väldigt stor såklart och tränat jättemycket för den här rollen. Beefcake deluxe. Lite med sig från Superman. Ja, precis. Så att det passar i det här fysiska skådespeleriet också, och alla actionscener. Han gör ju alla sina stans själv med alltså fäktning och allt så här. Henry Cavill's body är coolt liksom, tycker jag. Så hats off to him för det. Faktiskt. Och det man ska veta tycker jag är att det här är ju då en adaption på böckerna, alltså på the source material. För jag har ändå pratat med en del människor som har liksom så här, som har kanske bara spelat spelen, som har varit väldigt besvikna av vissa grejer och sånt, och liksom, det är så här är det inte spelet, men spelen är ju också adaptioner av böckerna. Precis. Så det är ju bara en annan tolkning av böckerna liksom. Så det får man ha med sig in när man ska titta på den här, att det är liksom
den bygger nödvändigtvis inte på spelen, och det gör inte det, även om de gör vissa så här homages till spelen, så är det böckerna de bygger på. Ja, och det är för, främst de två första böckerna som de bygger på, The Last Wish och Sword of Destiny. Så att efter att ha läst dem så är det lite coolt att se, även om de ändrar grejer, alltså flyttar karaktärer runt och lite så det var ändå ganska coolt hur troget de var source material i vissa fall och så här liksom, tyckte jag var nice. Men så Witcher-spelen utspelar sig långt i framtiden och så här, om man jämför så tidslinjemässigt liksom så. Tror ni, eller så här, vad säger ni om man inte har spelat spelen eller läst böckerna, är det svårare att sätta sig in i serien eller inte? Alltså för att du tycker mig som jag var i den situationen. Ja, precis. Och det tyckte jag inte. Koll jag, hade, alltså, jag har ändå koll för jag är liksom nörd, men liksom jag tyckte ändå, jag hade inga problem att sätta mig in i karaktärerna eller världen. Tycker jag är ganska, de gör ett bra jobb. Eller i och för sig, ja, de hade kanske gjort bättre jobb med världsbyggandet. Alltså typ så här med världen. Så sen vet ju också att kontinenten är alltså den har inget namn och sånt där de är och sånt, så det är ju väldigt så här, så man får ju en massa städersnamn och liksom så här kassa typ, så visst att det kan vara lite förvirrande. Och sen är det ju mycket så här slaviska namn och sånt på både karaktärer och platser, så det kan ju vara lite rörigt att hålla koll på allting om man tycker det är svårt liksom. Men ja, och sen utan att spoila någonting så är den här säsongen inte riktigt kronologiskt berättad heller liksom. Nej, så det kan också göra det lite. Jag har hört också från folk som kommit upp till mig och sagt det liksom, att de ville gilla den här serien, men eftersom de inte hade någon erfarenhet riktigt av det så tyckte de var svårt att komma in i det med alla namnen, och sen när de väl började hoppa runt tidsmässigt och lite så här, och jag kan förstå det. Jag tycker kanske just tidshoppen kanske man kunde varit lite tydligare med på något sätt i berättandet, om man är ovan så liksom till den världen och så. Men sen skulle jag samtidigt också vilja säga att ge den en chans, se den färdig, för sen nästlar man ändå ihop de här trådarna mot slutet, va? För det är ju historier som berättas nästan 10 år till ännu 50 år mellan varandra, va? Så att men de får ändå ihop det på ett sätt i slutet, så jag skulle ändå säga att stick with it liksom. Så, och sen säsong 2 ska tydligen vara mer linjärt berättat. Ja, för då kommer vi rakt in i Blood of Elves-boken och där blir det mer linjärt berättande. Ja. Så. Så är det det man stör sig på, så kommer det inte. Är liksom de här olika tidslinjerna, är det liksom i boken också? För att jag var det är det, okay. Ja. För att jag själv såg inte riktigt poängen med att det skulle vara olika tidslinjer. För att, alltså, till exempel en serie som Westworld, de använder de olika tidslinjerna som en liten twist, alltså med vissa karaktärer och sånt. Det infann sig liksom inte här, utan det var bara, nej men detta är bara liksom alltså, tidigare tills någon säger, ja men nu har vi varit ute i så här 3 decades och gjort någonting. Ja, precis. Och sen är de, alltså, why? Alltså det handlar ju om hur troget du vill vara till source material lite grann. Vill du att karaktärerna och så, de ska ha de bakgrunderna i tiderna de har lite grann, så vill du kanske ha med det på ett sätt liksom. Men sen samtidigt så flyttar de ju runt karaktärer till händelser där de inte är med egentligen i böckerna heller. Så att det är kanske ett lite konstigt val de har gjort i vissa fall där. Och liksom till exempel som då med en karaktär var, som har levt liksom mycket längre än de andra, eller ja, i alla fall liksom, jag vet inte om vi ska säga namn om vi pratar icke-spoilers. Ja, fast då, vi kan ju säga namn. Ja. Liksom. Men Jennifer till exempel, som då liksom har med sin procedur hon går igenom, så blir hon ju basically liksom, kanske inte odödlig, men liksom hon lever ju väldigt länge liksom. Och då måste man ju sätta hennes historia bakåt i tiden, vilket också är fallet i serien liksom. Eller hur du ville att de bara skulle säga det liksom, att nu har de varit. She's very old. Yes. Old and raggedy. Yes. Nej, men och det är ju också ganska olika, för att mycket av hennes bakgrund får du bara förklarat lite i boken, och det är nästan mer att Geralt gissar sig till vissa grejer när han träffar henne första gången och så. Att hon är puckelrygg och sådär egentligen liksom, och att det finns andra sådär saker bakom den här fasaden och så. Men det är ju också såklart för att det är en serie, det är visuellt medium, det ska vara liksom här berättandet, att du får verkligen mer se hennes bakgrund, vad hon går igenom, vad hon utsätts för och så liksom. Så det är väl lite sån avvägning och så. Ja, jag tycker det är svårt, alltså för mig så är ändå storyn i säsong 1 ganska hoppig, alltså den är ju
lite så här, ja, de är på olika ställen i vissa avsnitt och det är lite så här monster hunts och liksom och sånt, utan den övergripande, alltså om det skulle finnas en övergripande story arc så är det väl att typ två karaktärer ska hitta varandra. Det är väl typ det i som, princip, ja, och du bygger upp den här, ja, konflikten då med Nilfgaard och så, mm, som invaderar Sintra och så vidare. Mm. Så att visst, och det kan ju ha en dramatisk effekt när man vet hur redan i första avsnittet hur det slutar för vissa karaktärer som du sen ser i avsnitt 4 till exempel. Ja, alltså lite så. Så det kan ju finnas en dramatisk effekt i det. Liksom. Mm. Sen är det att få hur mycket du tjänar på det. Liksom. Det är ju... Mm. Sen är, jag vet inte om det är för att jag har, nu har jag spelat spelet, bara Witcher 3 har jag spelat. Mm. Och jag delar ner jävligt mycket tid. Yeah. Alltså, jag spelade liksom så här, jag bodde mitt ute i skogen i Örebro liksom. Det var bara jag och Witcher hela tiden. Alltså det var liksom mitt liv i typ så här flera månader. Så jag blev väldigt fäst i karaktärerna så som de är i spelet. Så att jag, för mig var det lite så här, till exempel att Ciri är så ung här och även om hon börjar ung i spelet också, så jag var en mer vuxen badass Ciri som jag saknade i denna liksom så här. Jag förstår att vi är antagligen på väg någonstans liksom, men det var liksom inte den versionen av Ciri jag hade velat se kanske. Du harpade ganska mycket på att Triss inte såg ut och som... Och Triss! Helt felkastad! Triss casting är också lite så ifrågasänden till faktiskt. Men återigen så är Triss alltså ganska olik i spelen kontra böckerna. Men jag tror ändå du hade behövt hitta en lite mer middle ground däremellan. Mm. Kanske en mer lite karismatisk skådespelare också. Lite grann kan jag känna. Så att men, det håller jag med om att hon är lite miscast faktiskt. Men som sagt, vi har ju ändå lyft Henry Cavill här som väldigt bra. Och då vill vi ju, eller jag vill lyfta Anya Charlotta. Som spelar av Jennifer. För hon är stört bra faktiskt. Jag tycker hon gjorde ett jäkligt bra jobb. Hon är ju den karaktären man får mest, alltså så fleshed out. Alltså verkligen bakgrunds hela... Det är ju typ hon man är känslomässigt connected med i serien. Det är typ hon man verkligen så bryr sig om. Alltså för Geralt är typ så här, han är rolig och liksom burly och så, men du är liksom aldrig rädd för Geralt. Alltså så här, du vet att han kommer att klara sig liksom. Och ja, och Ciri, jag vet inte. Men Jennifer var väldigt bra. Och det var ändå bra att du tyckte det, för jag, det var också en av, innan serien hade premiär med castingen, att du också tyckte det var lite så. Men där vann hon över det, ja, det i alla fall. Så det jag tyckte det var kul att se Emon Farren som Kahir, för det är en karaktär som blev viktigare sen i storyn. Och bara bra casting. Jag har sett han en gång innan i Twin Peaks tredje säsongen, när han spelar en ganska sliskig karaktär, men han är väldigt bra. Så det är kul att se han i en sån här produktion jag också. Jag gillade honom också väldigt mycket. Jag tyckte han var väldigt väldigt bra och cool liksom. Jag älskade faktiskt Adam Levy som Mausack. Jag tyckte han var en riktigt bra karaktär. Jag hade önskat att han hade haft lite mer att göra i serien, för jag tyckte han var jävligt cool. Faktiskt. En stor del av humorn i serien står ju Joey Beatty för, och hans karaktär Jaskier. A.k.a. Dandelion. Dandelion, ja. Det är ju Dandelion. Det är ju Dandelion. Det blev ju, har ju varit svårighet vid översättningen av det namnet från de polska. Jaskier är ju det polska namnet på honom. Precis. Det är ju Dandelion på engelska. Så Joey Beatty gör ju mer en humoristisk version av Jaskier eller Dandelion och så, jämfört med han kan vara annars som i spelen till exempel, där han är mer så här lite full av sig själv vad man ska säga. Han ser nästan ut som Johnny Depp eller någonting så här i spelen tycker jag. Så det är väldigt här ytan och så på något sätt. Men här i denna så blir han ju mer när alltså, han blir ju tittaren lite grann också, för han kommenterar ju mycket hur befängt allting är egentligen. Så det är lite roligt så, humor, speciellt i kontrast till Geralt som är så går omkring så här hela tiden liksom. Så de har rätt roligt ihop dem så tycker jag. Men det deras förhållande växte liksom ändå lite under seriens gång. Jag vet att Geralt ändå brydde sig om honom liksom så här i end liksom. Ja, och så är det ju böckerna också liksom, att han har ju det. Geralt har ju sin kod och heder ändå på något sätt liksom. Han är ju inte bara en sån här sellsword eller om man ska säga som jagar monster och så liksom, utan han Ja, vi fick ju ändå väldigt sparsam information om Geralt som karaktär. Alltså vi vet ju väldigt lite om honom efter första säsongen. Vi vet liksom att han är en witcher. Vi får lite tillbakablickar till honom som barn.
Men that's basically it. Ja. Liksom. Ja. Så att jag antar att ja, folk kanske har svårt att connecta med honom som karaktär, för du vet inte mycket om honom, men det kommer säkerligen i kommande säsonger. Ja, jag tror det. Och jag tror som sagt, folk har ändå, även om det varit mycket kritik mot serien, många kritiker som har faktiskt sågat den ganska rejält och så, så har den ju fått ett stort följe. Ja. Alltså det märker man ju, folk tittar på den här serien liksom. Ja. Och böckerna säljs som aldrig förr liksom. Man går på sidor och så ser du alltid det liksom, bestsellers nu, det är alla Witcher-böckerna. Mm. Så att, det har ju väckt intresse och så, och jag tror det också kommer att folk kommer att ta sig an karaktärerna på ett annat sätt och nästa säsong på ett annat sätt också faktiskt. Jag tror till och med spelet också blev mer ledare. Men där är ju också, för att även om jag då inte har läst böckerna, så har jag ju ändå en liksom, för att jag har spelat spelet så vet man ändå vem alla karaktärer är och liksom du har en koppling till Geralt och sånt. Så jag tror ändå att det hjälper definitivt om du har läst böckerna eller spelat spelet, om du ska se den här serien liksom. Så det är klart att du kan gå in fresh liksom. Men jag tror att du får en starkare upplevelse om du har upplevt något av de andra sakerna. Och sen samtidigt så är det rätt coolt ändå att ha den här fantasyvärlden som han har skapat, att det finns så många ingångar till den liksom. Sen är det lite olika vad man föredrar, men du har böckerna, då du tv-serien, många har haft spelen sen innan. Och det var coolt tycker jag, det bara berikar ju alla medierna också. Absolut. På något sätt liksom. Sen, och vi glömde nämna om Jodie May som spelar Queen Calanthe, som jag tycker är enastående i den här jättebra. Också. Jag var kort i Game of Thrones, hon gjort några sanna grejer och så. Men det var roligt att se henne här som drottningen. Så, väldigt bra tycker jag. Så Lars Mikkelsen i en liten roll också som Stregobor. Stregobor, ja, precis. Så det är väldigt roligt att se honom också. Alltid väldigt bra. Stregobor är lite annorlunda i, om man jämför med böckerna, för där har han lite mer suspekt karaktär och lite mer lite rädd av sig så här liksom. Han har lite mer pondus. Men han är ju, alltså Lars är alltid så bra i såna roller så det passar han bra tycker jag. Ska vi komma med någon sorts rekommendation här innan vi kanske pratar lite spoilers och sånt? Johan, vad säger du? Tycker du att folk ska titta på Witcher? Ja, jag tycker det. Jag förstår att man tycker att den kan vara tung i början, men jag tycker faktiskt att man ska ta sig igenom den och ge den en chans. För att det är värt det i slutet tycker jag, vad de bygger upp till och hur den kommer igång sen, de senare avsnitten och så här och så. Ja. Jag tycker man ska ge den en chans, även om man är ny till det hela. Om man läst böckerna och spelet ska man ju absolut se den såklart. Nej, men jag håller med. Håller med vad du säger. Ja, och jag, alltså så här, har man ett intresse av fantasy och äventyr och sånt, så definitivt kolla in den liksom. Men vet man med sig att det inte är en thing liksom, så kommer nu inte det här göra så mycket för det heller. Så att det är ju så, man måste få känna sin egen smak lite och så här. Men ja, eftersom jag inte hade läst eller spelat, så fick jag ändå stor njutning av serien liksom. Så jag kan rekommendera dem då. Men sen är ju jag, gillar jag ju sånt här. Så att det är ja. Men absolut en rekommendation. Väldigt vacker också för den delen. Alla vyerna och så här, otroligt snyggt. Det är riktigt jäkla bra. Ja, verkligen. Och det är återigen Netflix streamar i 4K HDR. Ja. Väldigt snyggt om man har rätt tv-utrustning att titta på det. Så. Och bra musik också. Jag gillar att den var också, påminner lite från spelen och så. Gillar man musiken från serien, så lyssna på soundtrack till spelen, för de finns på Spotify. Det är jättebra så för Witcher musik. Definitivt. Ska vi hoppa in lite spoilersnack? Ja. Spoilers. Ja. Det som bara vi pratar om liksom är det visuella också. Det, men jag tror också att där finns ju definitivt room for improvement i vissa visuella effekter, alltså speciellt specialeffekter och sånt. Men som sagt, detta var ju ändå en liten gamble. Alltså så att, och i och med att den har ändå blivit en succé, så tror jag ju på en mycket högre budget till säsong 2. För det var ändå vissa gånger som det såg lite wonky ut med specialeffekterna. Lite så här under slaget i början, och liksom lite drakarna var så
var så där. Vi har ju blivit bortskämda med Game of Thrones. Det är ju alltså lite drake, så. Alltså, drakar kommer nog aldrig se så bra ut på TV som de gjorde i Game of Thrones. Det är liksom... Och bara designen i sig på draken var lite konstig, så tyckte jag. Inte bara effekten liksom och så. Sen så gillade jag det väldigt, väldigt mycket. Jag tyckte han då som spelade gulddraken. Ja. Han var sjukt så här... karismatisk. Den gröna draken tyckte jag så väldigt bra ut, men den låg ju bara. Det var ju lätt att göra. Nej, men så lite designval. Och så, jag tyckte också de här Nilfgaard-rustningarna, de svarta och så. Det såg ut som liksom, någon som har legat och smält i solen. Någon sån här plastrustning. Alltså, det var så konstigt. De såg inte ut att skydda sig. Nej, bra, liksom. Nej. Jämför man då i spelet när det är riktigt så här tung svart rustning de har på sig. De får gärna plocka lite inspiration därifrån och så istället. För det är sen de andra kläderna så ganska autentiska ut. För de var heller inte så överdrivna liksom, som det också kan bli. Det kan gå åt det hållet också. Men just där reagerar jag på att vi behöver nog fixa till dem lite grann. Tycker jag. Jag skulle faktiskt önska lite mer så här, lite mer hunts, alltså lite mer monster. Det var ju det som var mina favoritgrejer i. Ja, men för det är ju det, och så, det ju... alltså så här, nu har ju inte jag läst böckerna, men nu när man spelar spel lite så är det ju en väldigt stor del av spelet just med alltså the hunt liksom, och typ så här, och förberedelserna man måste göra för och så här. Jag önskar att det hade varit en lite större del av serien också liksom. Det är också gissar på lite budgetgrejer där. Absolut. Med monster, CGI monster och så. Men de hade ändå kunnat så jävligt bra. Striga var coolt. Det var lugnt en av mina favoritsekvenser, för den var så trogen boken. Så det hade de verkligen fångat så bra, den striden med Strigan, och han står där med kedjan och slungar. Det var precis det var som från boken, och han gömmer så där i kryptan och så. Riktigt coolt. Det är någon mest kända sådana witcher-berättelserna, så det är coolt. Så vi önskar att de hade använt liksom magi mer. Jag bara var i min Ignis. Jag bara, det var inte så många signs. Det var liksom så, bara så här, the push liksom. Det var coolt. Det var coolt så liksom. Men nej, men som sagt, alltså att alltså jag brydde mig liksom inte om jättemycket det overarching, alltså så här, det här Nilfgaard attacking Syndra. Jag typ så här, I don't really care. Alltså för de hade inte alltså satt upp det som det händer i första avsnittet. Ja, precis. Och sen att man liksom får se hur eller så det leder upp till det, så gör ju det liksom att man är ju inte i första avsnittet, är du inte investerad, för det är ju första avsnittet liksom. Så att sen för att du fokuserar på karaktärer som egentligen inte är involverade i den händelsen, och det är de vi får följa, och sen så visst att de hamnar i den händelsen sen mot slutet. Men det är ändå liksom, och då kanske du bryr dig om dem, men alltså du har ju ingen liksom idé om vad det stora hela är. Alltså what's the deal with Nilfgaard? I mean, who are those fuckers? Och varför gör de som de gör? Och vad är deras plan? We don't know. Så det är väldigt så här. Och vi vet inte direkt vem Syndra är heller liksom, och vad de står för eller vad de har gjort. Det enda vi vet är att hon, Queen Calante, var liksom så här a badass liksom. Men menar, and that's it. Så att jag vet inte, the overarching storyline liksom så här fångar inte riktigt mig, utan jag var mer intresserad av de små små berättelser liksom, Jag märkte ju nu, för att nu har jag sett serien två gånger. Så jag har liksom sett hela två. Och jag märker definitivt att andra omtittningen så var series storyline mycket segare att ta sig igenom än första gången. Alltså jag kände att där var det liksom, alltid när du blev hennes scener så var jag liksom bara hoppa tillbaka till Geralt nu liksom. Jag tycker nog hennes del är liksom lite svagare. Ja, allt det där vi ser vid slaget i början, allting är ju inskrivet i serien. Alltså det är ju sånt som bara nämns i böckerna. Men det är väl också för att bygga dramatiken lite mer och så liksom. Men visst, sen vet du inte stakesen och du känner inte till det, så blir det inte så intressant heller kanske. Nej, men i och med att hela säsongen bygger liksom att du ska gå the full circle från alltså slaget och sen så tillbaka, och sen liksom ska det leda upp till det igen liksom. Det är en krävande uppbyggnad på det sättet också för att vara en första säsong. Man kan tänka sig att andra säsongen börjar man kanske experimentera lite mer så på det sättet. Precis, de har nästan
alltså, de borde nästan ha gjort en första säsong som var alltså mycket mindre i scope storymässigt och bara fokuserat på att bygga upp och lära känna karaktärerna. Och sen när en sån här grej hade kunnat vara en kanske andra säsong eller något sånt där, så hade det varit mycket mer impactful. Tror jag. Ja, och att jag hade nog valt att berätta den linjärt också. Alltså, då hade du kunnat lösa alltså, saker med Jennifer och sånt senare. Alltså antingen i form av flashback-avsnitt när du får se det här liksom, eller något sånt. Utan, men det hade liksom inte behövt utspela sig i olika timelines. För det, jag tror att det är onödigt förvirrande för de som inte liksom är jätte... insatta. Jag tror det skadar mer än det hjälper faktiskt det i det här och så fallet. För oss som du säger, de gör liksom inte direkt någonting med det. För det är inte så här att när man väl får reda på att det är ungefär, att det är en sån här, oh my god, alltså liksom så här, utan det är liksom bara, ja, det råkar, alltså så här, vi är nu, okej, det var i en annan timeline liksom. De gör liksom, det ska inte vara någon sån här stor reveal eller någonting sånt när det sker, utan det liksom bara händer. Ja, precis. Nej, så det är svårt på det sättet. Och vissa karaktärer som är liksom fullt vuxna i ett avsnitt är bara barn i vissa avsnitt så här också liksom. Så nej, jag tror som ett första säsong så är det väldigt risky att göra det. Och precis som du säger, det bidrar väl inte så mycket till berättandet egentligen, men att göra folk förvirrade i princip. Men nu slipper vi ju det, som de säger i alla fall. Så säsong 2 kommer ju vara med. Jag tror att folk är tillräckligt intresserade i alla fall för det så. Men visst, onödig risk och så. För det är så att du presenterar någonting i första avsnittet. Man tar Breaking Bad, andra säsongen, du ska inte spoila något där. Men där introducerar de någonting du ser i början på den säsongen. Vad är det där? Och sen så avslutar de sista avsnitten på att du förstår precis varför de visar det. Och varför det bara, okej, liksom. Det fanns ett syfte liksom. Men här, not so much. Kanske mer bara att de vill få in massa stories, få in det som de gillar från de två första böckerna, så de sen bara kan gå vidare till den tredje boken sen. Något sånt. Men, så det jag tror vi får se. Har vi några så här favorite moments i säsongen som vi vill dela med oss av? Ja, som så här, det striggan där, det gillar jag verkligen. Sen gillar jag slaget där vid sådana där, när de här trupperna kommer över bron och grejer, eller de ska skydda med magiker och så vidare i finalen det här coolt, slaget. Det är bara så coolt också att säga Jennifer, vad hon går för fire den. Magic! Yes, jag typ bara så här, när det hände, jag bara tittar på Joel och jag bara yes! Yes, yes. Finally! Du tjatar på det hela jävla sången. Varför använder ingen fire magic? It's true! Ja, det var easy my boy. It's coming. Ja. Ja, men så det gillar jag. Sen gillar de mindre stunderna. Jag gillar Geralt och också det sista avsnittet när han var skadad och han fick alltså flashbacks där till när han var liten och så vidare. Och ja, så fick man lite mer backstory där och lite sånt. Det gillar jag. Jag gillar det också, men jag gillade inte att Geralt var typ sidelined nästan hela säsongsfinalen. Alltså, han var ju verkligen bara så här, men där borta. Jag ville ha han lite mer involverad. Men det är bara en liten nitpick. Joel, har du något så här? Ja, jag gillar verkligen alltså Jennifers backstory. Alltså när hon är liksom the hunchback med the mouth liksom issues. Det är nästan det jag tycker om henne som mest, för att det är liksom där hon är också som mänskligast liksom. Alltså, det är tack vare det avsnittet som vi bryr oss om henne överhuvudtaget. Alltså, hade vi ju lärt känna henne som hon är när hon är så hade man ju inte brytt sig särskilt mycket, för då är hon inte särskilt sympatisk liksom. Men jag gillar verkligen hur hon skådespelar där också i de tider, hon är väldigt så här, oskuldsfull och väldigt liksom jag gillar det. Ja, och det är liksom en bra karaktär, för hon var liksom inte bäst i klassen heller. Den där gamla tjejen liksom, utan hon fick kämpa som Ingen Hermione. Nej, men så det gillar jag. Och sen då när hon transformeras, väldigt gruesome scene det där verkligen. Och sen kommer ju helt transformerad såklart och så. Men sen också det att hon får ju det på något sätt som hon alltid velat ha, alltså var vid hoven och så här, att alla hov har en magiker eller så här, eller sorceress och så. Men att sen så var det ändå inte det som hon ville ha. Det gjorde henne inte lycklig heller. Alltså det är en ganska komplex karaktär på det sättet. Att, det är väldigt tragiskt att det är bara så att hon var tvungen att ge upp
förmågan att liksom så skaffa barn. Ja, precis, för precis. Liksom kunna göra det. Och sen är det hon vill. Liksom. Ja, precis, precis. Hennes quest är ju egentligen att göra det ogjort, men... Ja, så att vi får ju lite såhär dysfunctional family sen ju med Geralt, Yennefer och Ciri liksom. Så det är coolt. Men det, nej, jag gillar verkligen hur välskriven Yennefers story var, helt klart. Sen mycket alltså, första svärdsfighten i första avsnittet när han Blaviken. Han blir The Butcher of Blaviken. Det är nästan en höjdpunkt i säsongen faktiskt. Väldigt cool svärdstil. Han liksom dansar nästan på något. Det är skitcoolt verkligen. Ja. Och det är lite synd att, att det blir liksom inte riktigt bättre än så i säsongen. Och det är synd att det är första avsnittet liksom. För det blir liksom att liksom, ja, ni kan ju det här, varför liksom inte ha lite mer? Jag hade velat ha lite mer och sånt. Det, det är budgetfråga, alltså, det kommer att vara som två. Alltså. Ja, men jag gillar också att den var väldigt blodig. Jo, ja, och väldigt liksom så. Brutal. Jag gillade att de inte PG-13 hade... Nej. Det är full on gore. Liksom, och det är nice. Sen gillar jag också de här lite mer sagodelarna, den här riddaren som var förvandlad till en igelkott sådär i ansiktet och lite, för det är verkligen så här en liten saga på något sätt och så. Jag tycker, det bara sticker ut lite grann också från andra. Jag kommer till att tänka på en gammal sån här Jim Henson-serie som gick på 80-talet, början på 90-talet, som heter The Storyteller, där John Hurt satt i en stol och berättade historier då, alltså så olika sätt, och så var den här jätteproduktionen bakom Jim Henson och sådär, för det var just en person som var omvandlad till en igelkott och grejer, så jag fick lite de vibbarna där lite så. Ja, lite sagostil. Jag tyckte det var coolt. Jag var dock inte lika imponerad av alverna. Jag tyckte de var lite, alltså så här. De hade dreads i olika färger, så här rosa, och det var som att de var på någon punkfestival eller någonting. Men så var det ändå alvar. Jag vet inte, jag köpte inte alvar. Jag tyckte de var lite tradiga, men får man inte jättemycket på dem heller. Alltså så här, det byggs ju upp lite just alltså konflikten där, men det leder inte heller direkt någonstans. Men jag antar att det utforskas mer senare liksom. Ja, och sen är det ju mycket för att kanske visa olika typer att alver, alltså undvika kanske klischén att alverna inte är de här high and mighty, lite så, att de är liksom folk som alla andra på något sätt, finns olika sorters folk. Men visst. Måste vi ju bara shouta ut Charlotte Brändström, en av regissörerna då, som är svensk regissör och har gjort även avsnitt i Outlander-serien. Väldigt bra. Hon gjorde ändå bra avsnitt liksom. Och det är kul att vi får lite mer så här. Bra regissörer från Sverige. Ja, och så kvinnlig också. Jättekul verkligen. Det är kul. Jag gillar som sagt att den håller den här, eftersom det är liksom, författaren är från Polen, det är väldigt så här liksom slaviska sagor och berättelser, alltså lite så här annan stil. Att jag gillar att fantasyvärlden liksom speglar det, att det känns så här lite mörkare fantasyvärlden, hur den är filmad i, ja, både i Polen och i Spanien också, som har filmat en del, men det känns liksom som en unik fantasyvärld också liksom. Det är inte bara som en Tolkien rip-off eller så här. Så att jag gillar att det känns som att den har sin egen identitet på något sätt. Ja, det gör det faktiskt verkligen. Det känns inte alls som en rip-off på något annat faktiskt. Nej. Det är ganska bra faktiskt. Det är väldigt bra. Jag hade velat ha en liten såhär Jaskier Stinger innan säsongen slutade. Han bara försvann och sen så fick man liksom ingenting mer om honom. Det var precis som att karaktären inte kommer tillbaka igen liksom. Ja, de två sista avsnittet inte var med. Lite så, och det kändes väldigt såhär up in the air. Och sen tyckte jag bara att själva säsongen bara avslutades väldigt abrupt. Alltså bara, jag bara jaha, det var det över. Men du fick ju faktiskt från Jaskier toss a coin to a witcher or valley of plenty, oh valley of plenty, oh. Ja. Ah, och den är catchy som jag vet inte vad. Jag har gått och sjungit för en liten. It's good. Den är catchy, den är catchy. Jag gillar soundtracket. Jag hoppas att de såhär, slipar kanske lite mer på manusfronten också nästa säsong. För där är vissa grejer som är lite så här små onödiga fel som jag stör mig på liksom. Alltså
typ som i var det näst sista avsnitt när den här Doppelgängen kommer in. Doppler. Ja, precis. Och så är det ju så här, man ska vara försiktig när man använder såna grejer, för sen måste man kunna leverera på det de säger. Till exempel att det är verkligen så här, varenda tanke du har nu har jag, varenda, alltså verkligen allt. Och sen ändå går han och lurar liksom typ med en fråga, han borde veta det. Alltså, har han då sådana grejer stör mig, men det tar ur mig liksom i själva grejen liksom. Han kanske var en av de sämre. Ja, men precis. He failed the Doppler school. Doppler school reject. De blev lönnmördare allihopa. Nej, men sånt tar ur mig ur liksom scenen och sånt, att det är slarvigt skrivet liksom. När man sätter upp något sånt liksom, att nu vet den här grejen, varenda liten grej om dig, vad du tänkte och vad du kände och sånt. Och sen ändå bara en lätt liksom fråga, han bara, nej just det liksom. Man bara, sjukt dåligt skrivet liksom. Ja, men jag håller med dig, det är viktigt att man håller sig alltså, kontinuerligt till de reglerna man sätter, det håller jag med om. Ja, alltså, jag hoppas på lite mindre sånt nästa. Och sen gillar jag scenen mellan han, Kahir och Doppler när de fightas lite så, det var rätt coolt faktiskt. Så. Ja, nej, men som ni märker här så finns det ju mycket att gilla, mycket att förbättra också. Liksom en liten mixed bag för mig i alla fall. Men jag tror ändå de får ut lite av de här veckan i andra säsongen. Det bara känns så liksom. Alltså, nu är de baserade på böckerna, men jag skulle ju vilja ha ett Gwent-avsnitt. Hur coolt hade inte det? Det hade varit amazing. Gwent är ju det här kortspelet som är i tv-spelet, och där man lär sig, så man samlar på kort och spelar kort mot motståndarna. Alltså. Och hur coolt hade det varit med ett avsnitt som bara var en Gwent-turnering? Jag vill ha det. Jag vill ha det. Jag tror det kommer aldrig hända, men jag vill ha det. Eller hur? En quick story time här bara då. Då när jag var i Örebro då och spelade, så hade jag då två kompisar som hette Mackan och Ludde. Shoutout Mackan och Ludde om ni lyssnar. De var också sjukt inne i Witcher, och vi alla tre lirade Gwent sjukt mycket. Och då var vi The Gwentlemen. Och så var det liksom att vi kunde skapa ett League of Extraordinary Gwentlemens. Vi skulle så här lira Gwent hela tiden. Lysande. Amazing. We're gonna make it happen. Absolut. Vi får se vad som händer. Gwent var amazing. Nej, men så här nu för andra säsongen som sagt. Vi kommer in i The Blood of Elves-boken. Det blir mer streamlined och så. Och det blev att Geralt tar Ciri till Kaer Morhen. Börjar träna henne. Och ryktet är, jag vet att Mark Hamill är väldigt intresserad av detta. Att Mark Hamill, Luke Skywalker då, skulle spela ett Vesemir. Och om han blir castad, så är det typ den bästa castingen sedan Ian McKellen spelar Gandalf ungefär. Alltså det kommer vara helt lysande. Så casta Mark Hamill som Vesemir, det är perfekt. Mer Mark Hamill till folket. Yes. Är det gött. Har vi någonting mer att säga om Witcher säsong 1, gents? Nej, faktiskt inte. Jag blev ändå positivt överraskad med det jag hade med mig kring det och sova liksom. Ändå bättre, långt över mina förväntningar. Absolut, samma här. Henry Cavill, jag trodde aldrig han skulle lyckas med Geralt på det sättet som han gjorde. Men just eftersom han själv är ett stort fan och gjorde lite homage till i spelen och så tyckte jag det var klockrent. Alltså, så riktigt kul att se. Med de orden så säger vi, då vet ni att ni ska gå in på vår YouTube-kanal, gilla, dela, kommentera, vad tyckte ni om Witcher, hängde ni med, hängde ni inte med, gillar ni Geralt, gillar ni Roach, vad tyckte ni om Roach, snälla, eller hur, who knows. Och ni kan också faktiskt gå in och ge oss ett omdöme, för det kan man göra på Facebook, ge lite på en skala 1-5 och sådär, och sen skriva lite vad ni tycker om oss lite grann, lite fint, lite recension om oss. Och det kan ni också göra på iTunes, vet jag, podcast, och där kan man sätta några stjärnor och skriva en liten kommentar. Och finns det något ni vill att vi ska göra annorlunda? Precis. Vad som helst. Det är alltid bra med konstruktiv kritik. Och sen är vi på Facebook som du nämnde. Vi är på SoundCloud, iTunes, Spotify. Följ oss på Instagram. Vi la upp en liten bild idag till denna podden. Det är jättebra. Twitter kan ni också följa oss på. Vi finns överallt och ni vet vad ni ska göra. Med det så säger jag, ni har lyssnat på Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Johan. Och jag heter Johan. Vi hörs en annan gång. Tja.